omvårdnad. Kan det vara 58? Ja. Ja. Nej. Ja. Oh. Okay. Men kan vi säga, vi fick ett litet uppdrag för vi är 58, men vi ändrade uppdraget och gjorde vårt eget uppdrag. Aj, aj, aj. Ja. Aj, aj, aj. Varför har du glasögon på det? Det ska du ta lite. Hon är 58 år ju. Okej, okay. Är det då? Ja. 1, 2, 3. Nej! Vi rusar omkring landsting och kommun. Gärna vill hon åka i en rosa buss. Kanske volontär i någon buss. Älskar att finna på loppisaktion. Böcker är ett plus. Boken som vägrar, Dramaten den vägrar. Inga böcker mer. Madame Ramotte i Nederland är din favorit. Drömmen vore väl att kunna flytta dit. Packa väskan i vilket bit. Sitta på trappen, rikar i te. Får vi följa med? Vi bor i två villkor, vi lever på kryggor i Botswana land. Och när du blir gammal, sliten och grå, tänderna är få. De flesta ligger lösa i ett gammalt glas. Anders skriker högt i ett skas. Ögonen svullnar och tappar sin glans.